Hejsan allihopa och välkomna till Pokémonmästarna. Idag ska vi öppna paket från en av serierna här bak. Vilken kan det vara? Nej, ni vet ju redan för ni har ju läst i titeln. Vi ska öppna Team Rocket. Det är faktiskt lite lustigt för jag tror inte jag någonsin har öppnat ett Team Rocket-paket. När jag var liten och samlade på Pokémon-korten så ville jag endast samla Pokémonerna som hade liksom de vanliga namnen. Liksom, vill jag ha en Raticate så vill inte jag ha en Dark Raticate eller sådär. Utan jag vill ha en vanlig. För jag vet inte, jag fick som ett tag fick jag för mig att de var falska och sådär. Men sen fick jag reda på att de inte var. Men det var liksom ändå någonting så här. Jag tyckte inte om dem lika mycket alls. Men nu för tiden så har jag börjat få upp ögonen mer för de här. Och tyckte att de är ganska spännande ändå. Väldigt häftigt det här med dark-temat och sådär. Men i alla fall, jag har fått hem två stycken Team Rocket-paket. Som jag tänkte öppna idag. Och därmed inviga min, eller början på en liten Team Rocket-samling. Sättet är ju faktiskt inte så stort ändå. Så jag tänkte att det är liksom, det går att ta sig an. Så jag tror vi ska börja med Giovanni och spara Gyarados. Så här ser då Team Rocket-paketen ut. 11 kort. Och baksidan. För jag vet att ni alla älskar att läsa. Ja, Wizards, Expert Level, det är som vanligt. Snygg svart omslag. Som sagt, jag har inget minne alls av att jag öppnat den här. Så det blir intressant. Aj. Brukar ju gå så bra med de här äldre. Wizards, varför sviker ni mig? Ja, det kunde varit värre. Så, jag tror att det är som alla andra old school packs att vi har rären som fjärde bakifrån. Jag hoppas det. Då kör vi igång lite old school. Som sagt, jag känner igen väldigt många av korten, för det var väldigt många som hade dem, men jag har inte själv haft många av de här. Så det blir lite spännande sådär. Vi börjar då med en Voltorb. Sen har vi en Mankey. Med Sassy Handen. Dark Raticate. Cool. Squirtle. Snyggt artwork. Sleep. En Diglett. Ponyta. Dark Dragonair. Nice. Den var riktigt häftig. Dragonair var ju en rare i baset, men här var han uncommon. Sen går vi in på en Dark Muck. Nice. Sen har vi Dark Electrode. Och våran rare, tror ni att vi kan få en holo? Det är en Dark Machamp. Jag vet inte, jag såg en annan opening av en hel box och på YouTube förut. Det kändes som att han som öppnade den fick typ 4 sådana här Machamps i boxen. Så jag vet inte, den verkar vara väldigt vanlig. Hoppas inte vi får en Machamp i nästa pack. Det hade ju varit roligt med en holofoil. Men som sagt, jag saknar ju typ alla kort. Eller jag saknar alla kort här, så det
egentligen inte så noga. Det andra och sista packet med Gyarados. Sjukt snygg. Nu ska vi öppna den här försiktigt. Så ja. Kodtricket var i alla fall rätt, så det är bra. Ja, det är så underbart med nya kort. Direkt från paket, det är det skicket jag vill ha på korten. Här har vi en Goop Gas Attack. Grimer. I japanska versionen så kollade hans ögon upp åt sidan här. Så en del sa att han kollade under tjejens kjol här, så de fick ändra det på engelska utgåvan. Sen har vi en Oddish. Hoppas inte vi får dubbletter i det här packet. Nästa kort är en Zubat. Riktigt, riktigt nice. Sen har vi Charmander. Nice. Då har vi fått både Charmander och Squirtle. Sen har vi Abra. Fint kort. Sen kommer en Psyduck. Nästa kort är en The Boss's Way med Giovanni. Samma bild som på det här packartet. Nästa kort är Dark Machoke. Wow. Det måste vara en av de snyggaste vi har fått hittills. Shit. Sen har vi en Chanch. Så jag tror inte vi fick en enda dubblett i det här paketet. Det var ju riktigt nice. Och vad kan raren vara? Kan det vara en hållare den här gången? Vad tror ni? Vi har en Rocket Sneak Attack Trainer. Ja. Jag vet att många tycker det är väldigt tråkigt med trainers. Men som sagt så saknar jag ju alla kort ur det sättet. Så jag har ju nytta av den ändå. Sådär, nu har vi fått upp alla mina packards här. Det var riktigt schysst av han jag köpte dem av att han plockade ut de två packards som jag saknade. Så nu har jag alla fyra. Det var också riktigt nice att jag inte fick någon dubblett av de här korten. Hoppas att jag inte säger fel nu, men jag tror inte det var några dubbletter. Så det var ju en riktigt, riktigt grym början på den här samlingen. För alla de här korten i ny skick. Jag hoppas att ni tyckte det var kul med lite mer old school. Jag vet att många av er uppskattar det. Och det gör ju självklart jag också. Old school Wizards pack är... ja, det är lite magiskt att öppna dem. Men tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att gilla och kommentera. Är det första gången du ser på kanalen så får du jättegärna trycka på prenumerera. Glöm inte att kolla in de andras videor på kanalen. Det finns väldigt många roliga videos där att kolla på. Tack än en gång. Och ha det nu jättebra tills nästa vecka, så hörs vi i nästa video. Hej då!